Det finns alltid en risk när man använder mätningar av det här slaget att det uppstår validitetsfel. Men för att säkerställa både den interna och externa validiteten så är det ytterst viktigt att man hela tiden blickar tillbaka för att säkerställa sin hypotes. För er som vill läsa mer om hypotes, så föreslår jag att ni kollar Thomassons validitet i praktiken.